Tja tja, då var det Gretchen här med dagens önskevisa. Och dagens önskevisa är önskad utav Marianne Judik på Taste PR i Stockholm, som vill höra Ekorrn satt i granen. Och jag har nu researchat, jag gjorde nämligen ett försök att sjunga den här låten först, men jag kommer inte ihåg den, det var lite pinsamt kan jag säga. Sen är jag tillbaka här och tror att jag har researchat, och du fick ingen press alls på mig. Men det här är bara till dig, Marianne. Ekorrn satt i granen, skala skala katt. Där fick han höra barnen, då fick han så prata. Hoppa han på tallgren, stötte han sitt långa ben, lilla ben eller någonting med ben, och den långa ludna svansen. Ja, det var Gretchens tolkning av Ekorrn satt i granen, skulle skala kottar, fick han höra barnen, då fick han så bråttom. Till dig, Marianne Judik. Tack för att du lyssnade, tack för att du finns, tack för att jag finns, tack för att vi finns. Puss och kram från Gretchen. Jag som Gretchen.